Har du ett stort nätverk i Sverige? Med nätverk menar man alla människor du känner och människorna de känner. Så ditt nätverk kan till exempel vara din familj, dina vänner, kollegor om du har ett jobb, kurskamrater och lärare om du går en utbildning, och om du är del av till exempel Rusta och matcha så kan dina handledare och övrig personal på Rusta och matcha-företaget vara en del av ditt nätverk. Nätverk är jätteviktigt när du söker jobb. Kanske har du en kompis som i sin tur känner någon som vet om ett företag som behöver personal eller har kontakt med en chef och kan säga att du är en duktig person. Det är väldigt viktigt när du söker jobb att hela tiden försöka utveckla ditt nätverk, det vill säga lära känna nya människor, hälsa på nya människor som kanske kan hjälpa dig att hitta ett jobb. Och det är också viktigt att underhålla ditt nätverk, det vill säga hålla kontakt med viktiga personer som kanske har information eller känner företag, arbetsgivare, chefer eller personal som jobbar på en arbetsplats. Om du behöver hjälp att utöka ditt nätverk eller kanske inte vet hur du ska göra, hur du ska börja, då kan programmet Rusta och matcha vara ett första steg på vägen. Vi har mycket erfarenhet och kunskap om hur man skapar och underhåller ett nätverk. Och vi har själva här på till exempel Samjobb och alla Rusta och matcha-företag, inte bara vi, men vi på Samjobb här har ett stort nätverk av bra personer, företag, arbetsgivare, vad helst du kan tänka dig. Och vi jobbar hela tiden på att utöka vårt nätverk så att vi ska bli bättre på att hjälpa våra deltagare att hitta ett jobb som passar dem. Så tveka inte att kontakta Samjobb om du har frågor eller behöver hjälp eller kanske letar efter ett speciellt jobb men inte känner människor eller känner till företag som jobbar inom den här branschen. Vi gör allt vi kan för att hjälpa dig att utöka ditt nätverk och skapa bra kontakter med människor som kan hjälpa dig att komma vidare i arbetslivet i Sverige. Besök Samjobb på våra kontor i Sverige så berättar vi gärna mer om hur vi kan hjälpa dig.